styra mot hjälmen på den som är framför. Så att hon har släppt grejerna och behöver inte hålla ihop eller så fruktansvärt. Första attacken från 411 Jackpot Grell. Då ska det helt röd som tredje spår. Två koppar som sitta kvar där. tredje spår med som två i tredje spår. Nummer 10 till Pizza. Den 10 i tredje spår. Nummer 12 Elektro. Det är 600 meter till mål. För vem tar detta? Ja, ledaren Ja, fram där då. Fram i rygg. Han får ju krafter kvar för fan. Ut! Ut! Fan, han kan ju vinna. Kom igen då! Han blir 3. Ja då. Ja.